Välkomna tillbaka till ett Fortnite här på kanalen. Idag släpper de säsong 3 Hype! Först av allt så har de lagt till 30 nya levlar i Battle Passet. Vilket betyder att de har släppt mycket mer loot också. Man kan se här att förra säsongen så kunde man då få ihop 46 items. Jag klarade det sista dagen och fick äntligen min Black Knight. Och i den nya säsongen då så släpper de 76 items allt som allt som man kan skrapa ihop. För det första så kommer det vara 6 nya skins till karaktären istället för 4. De har även släppt en preview på den möjligtvis nya spacesuiten, hur den kommer se ut. Något som också är väldigt intressant är Skydiving FX Trails, och jag tror att det betyder att det kommer vara 5 olika effekter att välja emellan när man susar ner mot världen, våran älskade Fortnite-värld. Så flyger det bakom gubben när man åker neråt. Sen kommer de även lägga till backbling, som kommer förmodligen att vara en slags ryggsäck. Inte nödvändigtvis att det ser ut som en ryggsäck, men kan vara som skidorna på den nuvarande gubben till exempel. Du kan byta hela tiden och det är på vilken gubbe som helst. Det kommer inte påverka inventoryt, utan det är någonting man bara ska kunna ha för att ändra utseendet ännu mer då. För att nå alla 100 levlar så har de dessutom tagit bort dagliga uppdragen och då lägger till istället veckouppdrag. De här uppdragen kommer att stacka, så skulle det vara så att man missar första veckan och inte hinner med alla uppdragen där, så kommer de finnas kvar till nästa vecka om jag har förstått rätt. Om inte annat så kör vi igång detta gamet som är precis innan jag lyckades få ihop till Black Knighten. Hoppas ni gillar det. Enjoy! Välkommen tillbaka till lite Fortnite här på kanalen. Där landade en, så nu gäller det att vi passar oss. Och givetvis så är det natt så att jag är helt blå i kameran, men det får gå ändå helt enkelt. Måste fixa ett bättre ljus. Aj. Jag hör någon till. Se vilket håll den går. Två ansikten mot detta hållet. Eller? Han har svårt att bestämma sig, eller? Nu kanske. Känns som han hade lite beslutsångest, men vi hittade han till slut. Jag behöver lite bättre ljus här inne i mitt rum, känner jag. Jag har lite dåligt med lampor. Måste försöka hitta någon rackare till. Och en bättre cam i framtiden också. Har han sett mig? Nej. Att han inte träffade någonting där. Kunde gå att illa. Springer och lotar den rackan också. Ser om han hade någonting vettigt. Där ser vi en. Typ den första jag ser på, vet inte hur länge. Ringen börjar till och med dra ihop sig. Jag har inte sett någon på... ja, sen förra klippet. Se om jag ska springa och loota han kanske.
liksom bara 11 kvar. Nu har jag lite skott där inne i alla fall. Ska bara kolla vad den här killen hade. En rocket launcher. Ja, vi ser så vi inte blir skjuten från något annat håll bara. Känns som att det sitter en miljard här nere i skogen. Hittar ju liksom ingen. Och springer mig själv då. Han hoppade ner den rackan. Jag ser han där nere i skogen. Sätter lite press där. Lite halvirriterande att han springer runt i skogen. Är det bara han i skogen kvar, ja. Ja, high ground. Ja, men det är kul att det buggar när man bygger. Lite stressigt. 4 HP kvar, 8 kills och en vinst. Tråkigt mellanspel i och med att jag inte hittade någon på hur länge som helst. Men en vinst är alltid en vinst. Glöm inte subscriba, glöm inte likea och alla kommentarer är jättevälkomna. Jag svarar på allting och det är skitkul att ha en konversation med er. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ha det!